opnieuw dansen, fantastisch bro. Je moet dat zeggen, we komen onder elkaar bij je, dus. Laten we zo zien, wat zijn ze nou hier? Jag har tyvärr bara två stycken, men vet ni varför? Att hon har faktiskt vunnit en ring också. Så ta ringen och lämna den här. Kolla om den passar. Är det alla applåder hon får? Är det okej? Är det okej? Tycker du om den? Tack så mycket. Det är inte över än. Vi har några tusen ringar till. Så ni ska få vinna ikväll. Då gör vi så här. Alla sätter sig på sin plats och ska vi bjuda hit.